Överallt diskuteras nu för tiden Facebook, Google och Twitter. Det är en bra diskussion eftersom dessa företag vet mer om sina användare än vad som är nyttigt och eftersom det och deras dotterbolag är totalt dominerande inom sociala media. Men jag har en stark känsla av att det finns något mer, något annat som döljs i kritiken mot dem. Enkelt uttryckt så handlar det om makten över informationen. Makten över verklighetsbilden. Vilket i slutändan är högst verklig makt. För våra politiker innebär internet att vanligt folk och aktivister kan ifrågasätta, lägga sig i och ställa makten till svars. Att, eh, alla är uppkopplade innebär dessutom att allt som politiker säger omedelbart kan faktagranskas och att deras klavertramp snabbt får spridning. Så de tycker inte om internet. De ogillar fri information och att makten över ordet nu i allt större utsträckning ligger i folkets händer. En annan grupp som ogillar det fria ordet på internet är etablerade media. De gamla mediehusen ser inte bara sina affärsmodeller hotade av internet. Det handlar minst lika mycket om att de ogillar att makten över ordet, över dagordningen och över verklighetsbilden Allt mer läggs i vanligt folks händer. Gammelmedia tycks ha något slags uppfattning om att de är de enda som kan rapportera, tolka och analysera vad som sker. Och att Det är de som ska göra urvalet när det gäller vad folket ska få veta. Detta vill naturligtvis varken politiker eller etablerade media erkänna. Men det förklarar mycket av det som nu sker i form av lagstiftning och i debatten om sociala medier. Historiskt sett har överheten alltid ogillat när makten över ordet demokratiseras. Så var det när tryckpressen uppfanns och för ett par hundra år sedan riktades makthavarnas upprördhet mot dagstidningarna. Information är makt helt enkelt och makt vill man ogärna dela med sig av. Därför är kampen för ett fritt och öppet internet även en kamp för ett demokratiskt samhälle.